Dags nu att tycka till om aktuella händelser i flipp eller flopp. Egentligen skulle vi ha haft Ebba Witt-Brattström och Horace Engdahl här. Men istället så säger jag välkommen till Pernilla Wahlgren och Lisa Marklund. Ja, tack. Här kommer första flipp eller flopp-frågan. Ja. Turkiet söker medlemskap i EU. Flipp eller flopp? Säger jag flipp. Jag tycker att det är roligt att Turkiet ska komma med i unionen. Däremot så tycker jag att det är viktigt att de håller sig på mattan. Om jag ska använda lite humor. Pernilla? Jag tycker de är så himla gulliga faktiskt. Och min förra kille, han var ju turk. Så det är flipp. Får trycka på flippknappen. Ja, vi går vidare. Nästa fråga. Allt fler män gör bröstoperationer för att få manligare byst. Flipp eller flopp? Mm. Då säger jag flipp. Jag tror att det trots allt så finns det begränsat silikon. Vad fan är det för jävla fråga du ställer? Det är en aktuell fråga. Flipp eller flopp? Pernilla? Nej men gud! Vad är nu då? Danny! Va? Danny Gris! Han är ju turk! Ska han gå till EU nu då? Det går ju inte, vi har föreställning imorgon! Nej, alltså frågan var allt fler män opererar brösten, Pernilla. Ja, ursäkta, nu måste jag ställa en rak fråga. Du ringde mig och sa så här, vi var med i en panel och vi ska diskutera saker tillsammans med en annan intellektuell. Ja. Ursäkta mig! Precis, det tycker faktiskt jag också! Ja, det kan du inte fråga det till någon som kan inte om Turkiet? Fast på andra sidan, vänta här, nu fick jag en idé. Ja, man skulle kunna förlägga Annika Bengtsson till Turkiet. Hon skulle kunna vara muslim, man kan bygga en film på det här. Det behöver inte bli dyrt. Men Kjell Sundvall skulle kunna regissera ihop någonting lite snabbt sådär. Det skulle vi kunna... Ja, och vet du vad? Att min storebror Niklas, han skulle vara kunna och spela huvudrollen. Ja, så kan min lillebror göra det. Han är jättegullig. Han är så himla söt faktiskt. Han kan spela både arg och glad. Ja, men hörni, alltså, det handlar alltså om män och bröst. Ja, men jag har... David! Jag kan så här sjunga och dansa. Ja, jag vet. Jag kan inget om Turkiet. Jag måste faktiskt säga dubbel både flipp och flopp på den här. Jag blir faktiskt lite irriterad för att jag håller med dig. Jag fattar inte heller någonting. Jag är trots allt läckadrottning. Hörrni, vi byter ämne. Ett lättare. Här kommer. Pernilla, här passar dig. Lilla Melodifestivalen har precis avslutats i en annan kanal. Och här kommer frågan. Ska barn tävla i musik? Flipp eller flopp? Ja, det är flipp. Det får du faktiskt tåla klart. Nej, ta det lugnt. Ja, men ha lite... Vad gör du? Nej, inte stryk får du faktiskt tåla. Jag tycker att det är tjafsigt. Ska det vara på det viset? Här har du faktiskt världens starkaste tjej. Va? Pippi Bulgarina Victoria Efraims dotter Långström. Har du blivit Ja, och här har du Sveriges mest skickliga deckarförfattarinna. Lisa Marklund, Annika Bengtsson och allt annat. Massa andra namn. Jag kan faktiskt ta världens högsta tonar, Pilota Diva! Hör du, jag kan ta väldigt, väldigt högt betalt i arvode. Plötta dig! Hörrni, vi bryter där, hörrni. Tack så jättemycket. Pernilla, Lisa, tack så jättemycket för att ni kom hit. Nu, jag känner mig dicken. Ja, och ni där hemma, tack för att ni har tittat. Vi är tillbaka nästa vecka. Vi ses då.